Vi går vidare, för här i Sverige så öppnar Lars-Åke Lagrell för att sälja namnrättigheterna till fotbollsallsvenskan. Och det är inte det som är det konstiga i den här nyheten, utan det riktigt sjuka är att det finns en intresserad köpare. Ägaren är det norska telekombolaget Ludomobil är intresserad av och vill döpa om högsta ligan efter sitt företagsnamn. Och nu undrar jag förstås, är det här bra eller dåligt? Vad säger ni i Röda partiet? De blåa tycker ju att vi ska sälja ut, såklart. Det tycker absolut, ni ju alltid. Liksom. Och jag tycker det är klart vi ska göra det. Sälj skiten. Sälj inte bara allsvenskan, utan rubb och stubb. Sälj spelarna, sälj arenorna, sälj domarna, publiken, huliganerna, sälj linjedomarna, bollkallarna, sälj Patrik Ekwall. Eller... Nej! Förresten, det räcker med att ni säljer enbart Patrik Ekwall, så kan vi... Ja, sen är du nöjd. Ja, sen är jag nöjd. Ja. Men jag tycker det är lite låg nivå helt ja, enkelt. Jag menar, vad har allsvenskan gjort för er som är så fint? Och vad kan man kan inte ringa med allsvenskan. Eller med Ludomobil. Ja, du kan ringa med Ludomobil och du kan ringa billigt. Och har dina kompisar Ludomobil, ja då ringer du gratis till dem. Ringer ni fortfarande med de gamla dyra abonnemangen, Annika? Kan vi slippa den här kommersiella böghögen? Ja. Nej, jag står inte ut längre. Ja, nej, men... jag är mycket tveksam. Jag är otroligt tveksam till det här. Framförallt för att allsvenskan på norska betyder hela Sverige. Det är något vi pratar väldigt lite om. Och jag tror norrmännen kan bli fruktansvärt besvikna när de inser att de inte har köpt ett helt nytt land utan världens sämsta fotbollsliga. Ja, det är ett missförstånd. Ja. Vi går vidare där.